mitten, Matteus Liv. Ja, det är Kvist som spelar. Torén, och vi har 1-0 Sirius. Ja, det kommer skott och det är mål och det är Bergström och det är 2-0 Sirius som får en kalasstart på den här matchen. Ja, verkligen. Och så kommer hela våren. Ja, det där blir rätt så bra det där, och passningen är ju kanonbra till Skarp som måttar och Andersson tappar den. Och då har vi reducering. Här då vänsterhörnan, Edsbyn, och vilken kanon han bjuder på, Oskar Wikblad. Sirius den gången, Albin Thomsen och Kalle Mårtensson. Hoppsan, här bjuder Sirius. Han tar den också, jag tror inte han riktigt såg skottet, men den gick på honom. Och där kan inte Anton Andersson stå emot. Jobba försvarsspel över stora ytor. Här kommer hörnan. Och hela vår är tvåmålsskytt. Liv in i straffområdet, skaffar sig ett bra läge. Och det är reducerat utav Matteus Liv. Wikblad klarar utav det där och så skjuter han. Och det är mål. En touchar en Sirius klubba och styrs in bakom Anton Andersson. Och jag var ju på väg att säga det, jag sa väl det också kanske, att det kändes som att Sirius hade fått en hel del hopp. Passning från Helmers. Och det är mål. Och Edling blir lite förbaskad att han inte sätter första läget där. Det är en makalös räddning av Anton Andersson, tycker jag. Lite uppfriskande här med en hörna som bryter av det hela lite. Ja, pangen är taket och 40 mål nu på Ted Bergström. Ja, Sirius spelar. Vad är det som händer?